Det finns två saker som man inte pissar på här i livet. Det ena är bastuaggregat och det andra är sin arbetsgivare. Elstängsel ska man inte heller pissa på. Tre saker som man inte pissar på. Seriöst, vem är som tager den? Vad du tjatar, det finns ju rena muggar där på vagnen. Jag vill ha min mugg. Det här är ju fel format. Du har ju sparat det gamla formatet. Vadå? Det är fel format, det där får göra om. Varför har ingen sagt något? Ska jag hålla dig i handen eller göra om det nu? Hej. Vad har du i bilen? Jag har mina grejer. Jaha, får man se dem i bagageluckan kanske? Nej, nej, nej. Man kan inte se er. Jo, kom ut så får jag se. Den känns underbar. Kallpressad arganolja. För hår och hud. Får jag inte mina pengar så kommer jag tillbaka för bombastället. Fattar ni? Jag hade mina njutningar. För att sedan få min sorg. Men jag föddes för att leva. Levde för att växa. Och växte för att vissna. Och vissnade för att dö. Det här. Jag saknar inte så. Jag saknar dig också, mamma. Jag älskar dig. Jag älskar dig.